Ryssland var i början av detta sekel ett stängt land för all evangelisk mission. Det tsaristiska enväldet representerat av tsar Nikolaus den andre och den ortodoxa kyrkan stod i intimt förbund. Inga nya sekter tillät störa det heliga Rysslands enhet. År 1909 höll William Booth möten i Finland och passade då också på att besöka Rysslands dåvarande huvudstad, Sankt Petersburg. Då han steg ur sin vagn på perrongen blottade han sitt huvud och bad en tyst bön för Rysslands frälsning. Han tog kontakt med inflytelserika aristokrater och myndighetspersoner och allt verkade klart för att frälsningsarmén skulle få begynna verksamhet. Men den vänliga attityden mot William Booth var nog mest rysk artighet mot en gästande utländsk världsberömdhet. Och Ryssland förblev lika hermetiskt tillslutet. Strax efter William Booths död 1912 blev Carl Larsson, då överste löjtnant, ledare för frälsningsarmén i Finland. Carl Larsson är den svenska frälsningsarméhistoriens kanske märkligaste gestalt. Barnvaktssonen från Sandsjö i Småland, som blev ledare för frälsningsarmén i Finland, Ryssland, Tjeckoslovakien, Sydamerika, Norge och slutligen hemlandet Sverige. Ett av hans valspråk var: försöker jag så lyckas jag kanske. Försöker jag inte så lyckas jag säkert inte. Alltså försöker jag. När Carl Larsson kom till Finland började han lära sig ryska. Och 1913 fick frälsningsarmén en oväntad chans. I Sankt Petersburg skulle hållas en stor hygienisk utställning. Frälsningsarmén fick erbjudande att disponera en del av den finska paviljongen. Frälsningsarméutställningen gjorde succé. En broschyr utarbetades om Frälsningsarmén som tydligen vimlade av språkfel. En polsk jude, Adam Piszewski, erbjöd sig att rätta den och att bli redaktör för den tidning Wiestnik Spasenia, frälsningsbudbäraren som Frälsningsarmén började utge. Man fick nämligen inte lov att börja religiös verksamhet, men väl att utge och distribuera en tidig i Ryssland. De första försäljarna blev de finländska officerarna Elsa Olsoni och Henny Granström. Försäljarna hade en sköld med tidningens namn och ett mössband på vilket det stod frälsningsbudbäraren. När polisen var utom synhåll kunde bandet vändas. Och då stod det frälsningsarmén på det. Vid den internationella frälsningsarmékongressen i London sommaren 1914 representerades Ryssland av en liten grupp. Här ser vi dem med Carl Larsson i mitten. I oktober 1914 sände Carl Larsson en sign Helmi Boye, dotter till frälsningsarméns grundare i Finland, från Helsingfors till Petrograd för att leda den ryska filialen. 1915 startades en slumstation följd av ett flyktinghem och ett barnhem. Första världskriget hade ju brutit ut och gjorde alla frivilliga insatser välkomna. I mars 1917 fick frälsningsarmén i Ryssland sin stora chans med den första ryska revolutionen. 16 mars får Carl Larsson i Helsingfors reda på revolutionen. 3 dagar efteråt är han i Petrograd. På påskdagen i mitten av april tågade den första frälsningsarmémarschen genom Petrograds gator. 20 salvationister. I spetsen ett finländskt armébaner på vilket fäst ett gult tygstycke där man målat orden kropp i agonj, blod och eld på ryska. Musikkåren utgjordes av Carl Larssons koncertina. Så följde en hektisk framgångstid. Då 7 kårer snabbt bildades i Petrograd och en i Moskva. De ryska frälsningssoldaterna kunde knappast kallas väluniformerade. Den här gruppen salvationister har närmast tycke av Röda arméns första hoprafsade förband. Men de var desto eldigare. Och när de på sommaren inbjöds till kongress i Helsingfors var det en riktigt imponerande trupp som ställde upp. Ofattbart nog fick inte Carl Larsson order att fullfölja det ryska arbetet.
Som chef för Ryssland beordrades engelsmannen Henry Matt. Han var styv att samla pengar och det var tiderna goda för. Många ryska aristokrater hade nu i sista stund börjat tänka på sin nästa. Snart var 100 000 rubel insamlade. Henry Mapp gjorde det dummaste som man kan göra med pengar i revolutions- och inflationstid. Han satt in dem på bank. Svältande ryska salvationister försökte sedan under åratal att få ut dem, men med nästan inget resultat. Ett par månader efter Mapps ankomst var solskenstiden slut. I november utbröt bolsjevikrevolutionen. Vinterpalatset stormades och förstördes. Lenin och Trotsky tog makten. Mapp kallades till London för konferens och återkom aldrig. General Bramwell Booth, Williamson, förstod att skulle någon ha en chans att klara den ryska situationen var det smålänningen i Helsingfors. Carl Larsson kunde dock inte resa omedelbart utan blev fördröjd några månader. Under de månaderna räddade han Finlands frälsningsarmé genom inbördeskriget. Han hade kårer både inom rött och vitt territorium. När verket i Finland var tryggat reser Carl Larsson med hustru och barn, av vilka flera ännu var små, in i revolutionens Ryssland.